Hej, jag heter Jessica Thorn och är bibliotekarie på Högskolan Västs bibliotek. I den här filmen så ska jag berätta lite kort om enkel sökning i bibliotekets sök. Vi tar oss direkt till bibliotekets webb. Och här är bibliotekets första sida på bibliotek.hv.se. Jag kommer att använda mig av bibliotekets sök som sagt, och här kan man säga att vi har den enkla sökningen i bibliotekets sök. Enkel behöver absolut inte betyda att det är enkelt, utan det syftar på att du har en sökruta och skriver dina ord i den. Avancerad betyder då inte att det behöver vara svårt, utan att du från start i din sökning använder bibliotekets sök med lite mer finesser. Den avancerade sökningen ska visa var den finns om en liten stund. Men nu tar vi en enkel sökning. Är det så att jag söker en fysisk bok som heter något med arbetsintegrerat lärande, söker jag på de orden. Kanske vet jag vem som skrivit boken och då kan jag skriva med efternamnet. Det är viktigt att tänka på för bibliotekets sök är att den är känslig för felstavning. De flesta söktjänster är det. Så fort jag råkar stava lite fel så kan det vara att jag får inga träffar. Så håll koll på stavningen. Jag klickar på sök här. Jag får en träfflista, funderar lite snabbt på om det kan vara den första träffen eller om jag behöver scrolla mig neråt. I och med att jag har 239 träffar så kan jag faktiskt också här avgränsa med bok, för jag vet att det är det jag vill ha. Är det så att det är den här så klickar jag in mig på titeln. Är jag i biblioteket så kollar jag, finns någon av böckerna på hyllan, och det gör det i det här fallet. Då ska jag ta med mig 370.1523 arbetsintegrerat för att sedan gå runt i biblioteket och leta fram, hitta till boken. Det är viktigt att jag får med mig både 370.1523 och det här arbetsintegrerat. Det är med hjälp av den informationen som jag faktiskt kommer att hamna vid boken när jag går runt i hyllorna. Om det skulle vara så att alla böcker skulle varit utlånade, då kan jag reservera genom att logga in med personnummer och PIN-kod. Och PIN-koden är samma fyrsiffriga kod som jag har till mitt västkort. Om jag till exempel sitter hemma och söker så kan jag också reservera boken numera och hämta den när jag har fått meddelande om att den finns på väntehyllan. Är det så att en annan låntagare hinner före till hyllan och plocka boken så hamnar du i kö på den. Vi plockar reserverade böcker enbart på kvällarna, så vill du vara säker på att få boken är tipset att komma till biblioteket och låna så fort som möjligt. Vi stannar kvar i den enkla sökningen och nu vill jag söka efter forskning kring arbetsintegrerat lärande. Jag fortsätter med det begreppet, men jag kommer använda mig av engelska ordet för det istället. Jag skriver Work Integrated Learning. Att söka på engelska ökar oftast mängden träffar, vilket är bra. Jag får då mer att välja bland, och den mesta forskningen är skriven på engelska. Det är egentligen det stora forskarspråket. Som ni ser här så skrev jag Work Integrated Learning och jag satte citationstecken runt om. Det innebär att i mina träffar ska frasen Work Integrated Learning förekomma. Det vill säga att orden ska stå bredvid varandra. Jag klickar på sök. Jag får över 2000 träffar för Work Integrated Learning. Jag ser till vänster här vilka olika sorters material som förekommer och massa annat. Jag kommer börja avgränsa här i min träfflista. Jag letar efter forskning i området som sagt, så här väljer jag först vetenskapligt granskat. Forskning ska i den bästa av världar vara granskad innan den publiceras. Det handlar ju om att man vill ha kvalitet i forskningen. Jag väljer också typ av material. Här väljer jag artikel. Jag var ju ute efter beskriven forskning. Jag väljer språk, engelska. Ni ser att det finns andra språk, men jag väljer engelska för att få en hel del att välja bland. Och jag kan också välja utgivningsår, och här tar jag de senaste 5 åren.
2016 till 2021. Man vill gärna ha så ny forskning som möjligt. Jag klickar på tillämpa. Och då försvinner de äldre artiklarna. Den sista avgränsningsmöjligheten som jag tänker visa är den som heter tagg. Scrolla lite. Jag klickar där. Och då får jag fram en lista med 5 olika ord, begrepp, som finns med i olika mängd i min träfflista till höger. De här orden kan hjälpa mig att tänka kring min sökning för att om möjligt komma än mer nära det jag söker efter. Under de här 5 begreppen så står det mer och jag klickar där. Jag får fram ännu fler ord då som förekommer i de här artiklarna jag har till i min träfflista. Jag kanske blir nyfiken på student attitudes och Learning strategies. Jag klickar i dem och klickar på apply. Då försvinner de artiklar bakom här som inte relaterar till de orden. Och förhoppningsvis nu så har jag en mer hanterbar träfflista, 197 träffar. Och förhoppningsvis handlar i alla fall några av de här artiklarna om det jag är ute efter. Ta den första här. The impact of work integrated learning och så vidare. Nu vill jag ju ta reda på mer. Jag kan inte bestämma i det här läget om den är användbar eller inte. Jag kan klicka på titel. Då kommer jag in i den här informationen om artikeln. Titel, författare. Jag får reda på artikelns ämnesord. Det här säger också en hel del om vad artikeln handlar om. Och jag får en beskrivning eller ett abstract också. Här kan jag klicka mig vidare för att hitta full text. Jag går tillbaka till bibliotekets sök. På många av våra träffar här ser ni också att det står Get from University West. Den kan jag också klicka på. Jag skickas in i den databas där artikeln finns. Jag får reda på lite mer om artikeln. Jag får abstract och i det här fallet så får jag hela artikeln på webben. Men som ni ser här uppe också så ligger det i direkt i fulltext. Klicka upp, spara ner, skriva ut om man vill skriva på pappret under tiden man läser och anteckna till exempel. Oavsett var jag klickar, Get from University West eller på titel, så kan det komma en inloggningsruta och jag skriver i det som efterfrågas. Sitter jag hemma och söker så behöver jag allt som oftast fylla i både personnummer och PIN-kod och därefter användarnamn och lösenord. Läs vad som står på inloggningsrutan så fyller ni det som behövs. Det här var en kort introduktion till bibliotekets sök. Har ni mer frågor och funderingar så välkomna till fysiska biblioteket eller våra digitala kontakter eller våra digitala delar bibliotek@hv.se, mail. Vi har också Zoom och chatt på vardagar numera. Och sök vidare på bibliotek.hv.se.